Hej och välkomna till denna informationsfilm om sommarens feriepraktik. Den är i syfte att förenkla för er och er ansökan och det val som ni måste göra. Vi som gör detta är då jag, Håkan, som jobbar på arbetsmarknadsenheten. Och till min hjälp har jag... Rolle heter jag och jag jobbar på näringslivskontoret, också här på Skellefteå kommun. All information som vi kommer ge i denna film finns att läsa på Skellefteå kommuns hemsida www.skellefteå.se/feriepraktik. Feriepraktiken är för många av er en första chans att komma ut i ett arbete eller sommarpraktik som vi kallar det. Och har ni tur så kommer det kunna leda till ett extra jobb redan under den här sommaren eller kanske kommande somrar. I vilket fall som helst så kommer det ge er erfarenheter. Det kommer ge er kontakter både vad det gäller arbetskamrater och knyta nätverk mot arbetsgivare. Och sen är det en chans att skapa en egen uppfattning om hur det är att jobba på arbetsplatsen. Feriepraktiksområdena är i huvudsak uppdelade på kommunala platser och föreningsplatser. De kommunala platserna är kultur- och fritidskontoret. Och de erbjuder camping och bad, även någonting som heter sommarskoj. Och där är man ledare för yngre barn. Och så har vi socialkontoret och det är ju då inom äldreomsorgen främst. Och där är det mer kringuppgifter för att ge ett mervärde för de äldre där. Sen har vi samhällsbyggnad och det är mycket parkarbete. Rensa ogräs, hålla snyggt och ordning i våra offentliga miljöer, oftast utomhus då. Och sen har vi även enstaka platser på andra förvaltningar. Inom föreningen så är det ju idrottsskolor, fotbollsskola, hockeyskola, även andra idrotter kan förekomma. Så när ni söker, skriv gärna vilka idrotter som ni är intresserade av. Andra platser som föreningar erbjuder är ju, men det kan vara fastighetsskötsel, trädgårdsarbete, som att hålla snyggt ordning på föreningsområdena. Och så givetvis kaféer, det är gott om kaféplatser. Och det är ju allting som rör café. Och så har vi sommarföretagare. Och det är någonting som Rolle alldeles strax ska berätta mer om. De arbetstider som finns. Vi erbjuder 105 timmar. Och det är maximalt vad ni får. Och det är nästan 40 timmar i veckan. Inte riktigt. Och det är då oftast fördelat på 3 veckor. Arbetstiderna kan vara allting från klockan 6 på morgonen till klockan 22 på kvällen. Även det här går att läsa om mer på vår hemsida. För att ersättningen kan skilja lite grann på olika platser och framförallt på vilken åldersgrupp ni är inom. Som jag sa så är det uppdelat i 3 olika perioder. Och det är också ett val som ni kan göra när ni söker feriepraktik. Vi har en period i början av sommarlovet, en i mitten och en i slutet. Och de allra flesta platserna förhåller sig inom där. Och nu, lite mer om sommarföretaget. Ja, bestäm själv i sommar. Det låter väl rätt bra, va? Jag ska berätta lite grann om möjligheterna som finns om just du skulle vara sugen på att prova vara din egen företagare. Ha ett företag som du får driva helt själv. Superkort om vad näringslivskontoret är, som kanske många inte vet vad vi gör. Vi hjälper alltså företag i hela Skellefteå kommun att starta från början, eller om man vill utveckla sitt företag, man kanske hittar nya affärsidéer eller vill anställa fler eller något liknande. Eller etablera. Alltså man kommer till exempel som en kedja från en annan del av Sverige och vill utöka och finnas till exempel i Skellefteå. Och så hjälper vi även till mycket med kompetensattraktion, ett vackert ord. Som alltså hjälper att vi hjälper företagen att dra hit folk
För de behöver mer människor. Ni vet förmodligen hur låg arbetslösheten är i Skellefteå. Så vi vill ju ha folk, först och främst er som bor här, att stanna kvar. Men även behöver folk utifrån. Men det ni ska få göra om ni är intresserade av sommarföretaget. Vi kommer ha 25 platser. Där vi har möjlighet att man får driva sitt företag som jag sa. Och det som är så kul med det är att man får alltså ganska mycket frihet. Under visst ansvar förstås. Men du kan utveckla din kreativitet. Hur duktig är du på att skapa? Just det här som företagsamhet, men även då initiativförmåga. Hur kan du hitta på saker själv? Som det är ingen lärare eller någon som kommer att säga i varje steg vad du ska göra. Förutom en introduktionsvecka som jag ska berätta mer om snart. Skillnaden som är mellan sommarföretaget och det Håkan sa om den lön eller det bidrag som du får är att här får du ett startbidrag eller ett stipendium som är lite lägre, men det ska ge dig möjlighet att till exempel ska du ett café eller om du ska klippa gräsmattor eller sånt och köpa bensin. Du ska kunna ha lite pengar så att du kan dra igång din verksamhet och de pengarna får du behålla oavsett om det går superbra eller lite sämre för det. Men man ska ju ändå göra sitt bästa. Och det kan leda till att då när du då har din affärsidé så det finns de som har tjänat in 20-25 000 under sommaren. De som har gått riktigt bra för. Och en del de har fått den summa startkapital som de fick och så sen that's it. Men då får man ju en massa erfarenhet. Som ju också är en värdefull grej. Sen såklart. Bygga nätverk, lära känna andra människor. De som du kommer att träffa på introduktionsveckan som också driver företag. Men andra kontakter som du kommer att behöva ta under den här sommaren. Så lite kort om vad tidigare sommarföretag har gjort eller vad det har varit för någonting så att ni kan få lite inspiration. Här kommer ni att se en del bilder som rullar förbi. För fotbollsskola, det var innebandyskola och då säger jag alltid direkt att är det någonting, det här är jag sugen på att göra själv eller med någon kompis. Glöm nu inte att så fort du har fått besked om att du får vara med i sommarföretaget, då börjar marknadsföra det. Börja göra det till sommaren, det är för sent och hinner inte få in ungdomar eller barn kanske vi ska säga där. Men ni ser, bläddrar förbi lite sommarkaféer, bakning, sälja glass på stränder brukar kunna vara populärt, vara på loppis, måla, hjälpa grannarna eller andra som man känner eller inte känner. Sköta grannarnas barn, hundar eller katter. Ansiktsmålning, kanske kolla upp vad finns det för marknader i sommar. Att antingen göra sånt eller om du har egna produkter eller hantverk som du vill sälja. Eller på något vis bara synas för att få upp ögonen för ditt företag. Sen någonting som har varit varje sommar nu några år, det är väldigt poppis med EPA-traktorer eller A-traktorer. Man köper en bil billigt. Och så fipplar man på och bygger och fixar under sommaren. Och så säljer man den och så det man får mellanskillnad det blir din lön. Många har gjort det tillsammans med någon kompis också. Eller flera. Vad mer skulle vi ha sagt där då? Det som är viktigt då är ju att, som jag sa, du får driva ditt företag själv eller med kompisar. Och ansökningarna är på samma ställe som Håkan sa på skellefteå.se/feriepraktik. Och det kommer att finnas länkar hur du hittar rätt med din ansökan. Men det som är extra viktigt, vet du redan nu att det är det här jag vill göra? Beskriv det, skriv med några rader. Så att vi som läser det, som kanske inte har någon aning, också får en liten förståelse av det. Och kände att men jag vet inte egentligen. Jag tror jag vill göra någonting med hantverk men jag vet inte vad. Eller du kanske inte överhuvudtaget vet mer än att det här vill jag prova. Skriv det också istället för att inte skriva någonting. Och det är tydligt hur man kryssar för sommarföretaget. Men jag tycker att man kan ju kryssa både sommarföretaget och feriepraktik som ger sig chansen att ha en sysselsättning så du kan tjäna lite pengar i sommar. Då kan vi ta nästa. Då under sommaren så kommer vi ha en introduktionsvecka som tidigare år har varit veckan före midsommar. Och det är måndag till torsdag så man ska självklart inte jobba på midsommarafton. Då har vi bokat in lokal i centrala stan.
då vi har en föreläsare och coach kanske man ska säga. En ung person som kommer att hjälpa er med allt vad du kan behöva veta. Alltså med marknadsföring, hur ska jag tänka och planera? Hur kan jag tänka med, man måste betala skatt kring det. Andra som har varit med i sommarföretaget kan ibland komma och dyka upp med mera. Alltså man får ett gäng olika föreläsningar. Ni får jobba tillsammans, ni får bolla med varann. Flera somrar har det varit de som har haft någon liknande idéer, aldrig träffat varandra och känner men vi kör ihop. Det brukar vara jätteinspirerande. Och då kommer det kunna variera ibland från sommar till sommar. Att ibland är det så att man kör allt ganska direkt. Men ibland så kan det bli så att vi brukar ha en uppsamlingsdag där alla får berätta vad man har gjort under sommaren. För att bli lite stolt själv men visa för varandra och lyssna på vad de andra har gjort. Då brukar vi ha några som sitter med och lyssnar och kan komma med pepp och sånt. Det kommer ni få veta då i god tid när det datumet blir en uppsamlingsdag. Men det blir under sommaren det också. Vad mer ska vi säga? Ni ser där att det finns en mentor som finns tillgänglig. Jag har under somrarna också far iväg och hälsa på några sommarföretagare också. Se hur det går. Men sen det viktigaste är egentligen att men hur gör jag under sommaren om jag fastnar? Ja men hur många utav oss fastnar inte i våra vardagliga jobb? Och så bara, men hur gör jag? Ja men jag går till Lena som sitter där eller jag går till Ludvig som står bakom kameran eller bara hur ska jag göra? Ja men bolla med någon, du är aldrig ensam. Du kanske har föräldrar, kompisar eller vad som helst. Det är nog det jag skulle vilja säga. Det kommer att finnas från år till år med mellan 25 och 30 platser. Så det är begränsat. Så var tydlig med din affärsidé och att du känner att men vi hoppas verkligen att ni vill vara med. Och är du osäker inför det här så går det jättebra att till exempel mejla oss på näringslivskontoret via naringsliv@skellefteå.se. Och under sommar så går det via Skellefteå kommuns kundtjänst också att få kontakt kundtjänst@skellefteå.se. Men allt det här står på hemsidan så ni behöver inte komma ihåg alla detaljer. Men får man nu lite funderingar och kanske ett frö till en idé, då kan jag alltså bolla det här med dig inför att jag gör min ansökan. Exakt så. Och då tar man kontakt med dig via näringsliv. Ja. Exakt. Och skriv då gärna i rubriken att det handlar om sommarföretaget och blir lättare för oss när vi ska hantera det också. Över till dig igen Håkan. Bra. Ja, då var det dags att söka feriepraktik som sagt var. Ansökningsperioden varierar lite från år till år. Därför har vi valt att skriva ut den på hemsidan. Så att gå in där så ser ni hur lång ansökningsperiod ni har. Men det brukar vara ganska bråttom. Så gör det snarast. Och du ansöker via vårt system som då heter Feriebas. Och för att kunna göra det så behöver ni godkänna att vi lagrar era personuppgifter. Så att det finns en samtyckesruta som ni måste bocka i för att komma vidare. Och första sidan ser då ut så här i vårt feriebassystem. Och där ser ni också den här rutan som ni ska bocka för att komma vidare. Då. Och då följer ni bara alla steg som systemet leder er igenom så att ni får göra alla era val. Och när ni har gjort det här och skickar in till oss, då ska ni få en kvittens. Ett mejl tillbaka som säger att er ansökan har gått igenom. Och den är jätteviktig att ni sparar. Den kan hamna i er skräpmejl så att det är viktigt att ni kollar där också. Och skulle ni inte ha fått den här, då är det tyvärr så att er ansökan inte har gått igenom. Men som tur är så kan ni göra om den. Så gör den fram tills att ni har fått en kvittens någonstans. Och sök brett och realistiskt. Sök allting som ni kan tänka er att arbeta med under sommaren. Även sommarföretagare och de platser som vi inom ferieverksamheten erbjuder. Man kan enkelt säga att det utgår en lott per plats som ni söker. Och ju fler lotter, ju större möjligheter.
Men det är också så att får ni ett erbjudande om en plats, det får ni bara en gång. Så att tackar ni nej då har ni förbrukat era möjligheter. Så sök inte de jobben som ni inte tänker att tacka ja till om ni får. Och som jag sagt tidigare, sök snarast så att ni inte glömmer bort det. Och det gör ni på skellefteå.se/feriepraktik. Och är du osäker, du kanske vill vara ledig i sommar, du vet inte, ni kanske ska ut och resa. Men sök ändå, för det finns alltid möjlighet att tacka nej till platsen. Jag kan säga en grej också som jag tycker är ganska viktigt. Att det kan ju även vara så att ni kanske blir erbjuden någonting och bara känner, vågar jag det här då? Ta chansen och prova. Jag har döttrar som har fått feriepraktik som de inte var så här jätte wow, men efter en vecka, det här var riktigt roligt. Det skulle jag aldrig trott att jag hade fixat. Så tänk gärna så också. Det är för 3 veckor när det gäller feriepraktiken och det ger en erfarenhet oavsett vad det blir för typ av jobb. Och går allting som det ska nu så kommer ni få ett besked någon gång i slutet av april. Men det är ju också så att några kommer att tacka nej och vi kommer att fylla på, så att matchning kommer att ske egentligen ända fram tills åtminstone första ferieperioden drar igång. Så att får ni inte ett besked tidigt så ha tålamod. Förhoppningsvis så kommer det då lite senare. Och glöm inte att kolla skräpposten. Det var egentligen allting som vi hade för den här gången. Så att gör er ansökan och så hoppas jag vi syns i sommar. Och i vilket fall som helst så önskar jag och Rolle er en väldigt fin sommar. Tack! Lycka till!